Men du Bella, ditt siste avtal var inget vidare. Säger du va? Du hade fel taktik så. Snack ska du lära mig att anföra. Sånt lär man sig inte. Det är medfött. När får jag revans? Idag? Okej. Men jag måste fråga farsan först om vi får låna prylarna. Ja, om det kirrar sig så skickar jag utmaningen med kurir till mig. Okej. Kolla jag då.